Elias säger, 28 då, när man löser ut ekvationer måste man vara uppmärksam eftersom man kan få falska rötter. Lös ekvationen, rötten ur x minus 2 är lika med 8 minus x. Förklara vad Elias menar. Okej, då tar vi kvadraten av båda då. Så har vi x minus 2 är lika med 8 upphöjt till 2 är 64 minus 2 gånger 8x plus x upphöjt till 2. Sen förenklar vi lite. Så x minus 2 minus x plus 2 så är lika med 64 minus 16x addera med x upphöjt till 2 subtraherar med x addera med 2. Så att den här blir 0. Den där blir 0 också. Det är den som vi vill ha. Och göra ordning på dem så har jag x upphöjt till 2. Och sen subtraherar vi med 17x. Sen adderar vi med 66. Och då kan lösa PQ-formeln då. Här kan jag lösa x är lika med negativ 17 dividerat med 2. Adderar och subtraherar med negativ 17 dividerat med 2 minus 66. Så har vi 17 dividerat med 2 plus minus 17 upphöjt till 2 är. Nej, förlåt. I kvadrat 289. 289 dividerat med 2 är 4, förlåt, minus 66. Om jag ska förlänga den med 4, så 66, 24, 284, 17, halv. 66 multiplicerar med 4, 264. Så 289 minus 264 dividerat med 4. Så 17 halv plus minus rutan ur. Får jag nu 5 och sen 25 fjärdedelar. Vad bra. Så 17 plus minus 5 halv. Så har vi 22 dividerat med 2. Så vår första är 11 och de andra är 12, 6. 11 och 6. Men vi måste testa vilken av dem som gäller. Så om vi tar 11 minus 2 är lika med 8 minus 11. Som ni ser nu, det är, den här är positiv. Vänster led är positiv. Och den är negativ, så de är inte lika. Den andra, så har vi roten ur 6 minus 4 är lika med 8 minus 6. Så har vi 2 och 2. Det går bra. Så den här 11 heter falsk rot. Det är därför att man måste vara uppmärksam, säger Elias då.